Ja, kom då till mamma. Ja, kom då till mamma. Kom igen. Vad tänker du på? Vad tänker du på? Va? Nej, har du kört fast i väggen? Har du kört fast i väggen? Hur så? Ja, kom då. Yay! Duktig du är. Nej, där tog det stopp. Där tog det ju stopp. Det gick det ju inte mer. Det gick inte mer. Säger du så? Är det nya pratet?